Hej på er och välkomna till, nu ska vi se, en ny video. Idag så är det tisdag och vi ska nu ut med båten. Och det här blir mitt första åk med båten för i år. Karl har varit iväg med några kompisar så några gånger, men jag har inte det. Så det ska bli jättekul. Så jag har slängt på mig det här, en skjorta över. Och jag ska ta och packa en väska med handduk, solkräm och lite så. Och vi ska åka med Karls kompis och hans tjej, så det ska bli kul. Och så ska vi gå i land på någon ö, tänkte vi. Så kan vi lägga oss där och sola. Ja, så det ska bli mysigt, lite avkoppling. Det behöver jag, för det har varit stress i mitt liv det senaste, ska ni veta. Stress. Är du taggad på att åka ut med båten? Ja. Ja, Karlis. Du har varit ute typ 2 gånger i alla fall. Mm. Nice. Premiäråk för mig. Vi ska gå ner till vårt förråd och hämta en sån här ring. Eller vad heter det? Åkring. Som man har bakom. Jag ska inte åka. Nej, fort. Nej. Men jag är så rädd för hav. Jag blir avflugen. Jag kör försiktigt runt mig idag. Åh gud. We'll see about that. Jag satte på mig en tubtopp för att det är varmt. Och så har jag med mig min skjorta. Alltså, när man ska till vårt förråd, det är så många dörrar, massa så här utrymmen. Det går att ta en. Ja, men det är lite längre att gå. Men där vi alltid brukar gå är det så mycket. Så många dörrar, så många lås och allting. Ser du att jag har satt minikalis där? Ja. Det gjorde jag när jag och Felia. Men hallå, jag hittade inte nyckeln. Men vi rensade. Här ska ni se. Här har vi ring. Och sen jag vet att till den här båten som jag och Thea köpte. Alltså vi köpte en båt och åkte i skärgården. Det finns en pump. Det är ju Lina, va? Ja, men jag tror snarare det var att ni lånade. Ja, så kanske det. Jo, men det är den jag tänker på. King Luringen. Jag glömde verkligen ta av mig min ring. Det var ett år. Mina favoritsolglasögon. Jag tappade dem i vattnet, minns du det? Mm. De var fina solglasögon. Och nu har jag min förlovningsring på mig. Jag måste låsa in. Jag har alltid min ring på mig. Ja, men grejen är att Carl har såna knuckles som sticker ut. De är lite mer bredd på. Så att när du sätter på ringen, den sitter den. Ja, men för grejen är att jag bara raka korvfingrar. Så den kan bara glida av. Och jag vågar inte riskera det. Ja, nu ska vi i alla fall in på Willys och köpa lite snacks och dricka till båten.
hem från att ha varit ute med båten. Klockan är typ 16. Man är lite groggy nu, känner jag. Men vi ska nu iväg en sväng och vi ska köpa ett par skor till Carl. Och sen så ska vi plocka upp mat på vägen hem. På sommaren så har vi en pop-up inne i stan. Där de har såhär pizzor och hamburgare och lite finare sallader och såhär. Och jag blev så himla sugen på, för det är en sallad där som är min favoritsallad. Och den finns bara en gång om året här. Under en period. Så vi ska köpa det på vägen. Och sen så ikväll så har jag stallet. Vi ska ha ett stallmöte klockan 19. Så då har vi lite så tidpress. Eller vad ska jag säga, klockan 16. Vi har ju 3 timmar. Men ja, jag har åtaganden ikväll som jag ska på helt enkelt. Ja. Let's hit the road, shall we? Här har vi min sallad. De hade inte den salladen som jag alltid tar annars. Så det var lite sad. Eller så kollade jag bara fel. Men det här med mozzarella och skinka och lite så. Här är Carls pizza. Den heter Diavola. Klockan är nu 18 och jag har bytt om till ridkläder och ska börja bege mig till stallet. Jag ska förbi macken och lämna in paket och hämta paket och tanka på vägen. Men som jag nämnde förut då, så klockan 19 ska vi ha ett stallmöte då. För att ni som är i hästvärlden, ni har nog koll. Men till er som inte är i hästvärlden så är det så att det har ju varit jättedåliga skördar. Vilket gör att det är jättehög brist i Sverige nu. Så att vi ska ha ett möte om det i stallet idag. Och såhär, lägga upp en plan typ över hur vi ska göra. För ja, stallet behöver ju få tag i hö liksom. Och det var lite som 2018 när det var så varmt. Att skördarna var jättekassa liksom och det fanns knappt något hö liksom. Så då har ju folk behövt så här importera utomlands och hej och hå liksom. Så att ja, det är ett litet stressmoment alltså. Det har liksom inte regnat ordentligt på typ 2 månader. Vilket gör att då växer inte någonting. Ja, så att det är väldigt stressigt med det, liksom hur vi ska göra med det. Och liksom, vi behöver hö till våra hästar, liksom. Så att vi ska i alla fall prata om det idag i stallet. Och lägga upp en plan över hur vi ska gå vidare med det här problemet och sådär då. Igår, måndag, alltså på morgonen där och förmiddagen. Alltså jag ringde till alla bönder jag vet om här. Och kollade, ingen hade hö eller kommer kunna ha hö. För att de får inte in tillräckligt för sina djur själva. Vi får hoppas och be till Gud om regn. Alltså i hopp om att den andra skörden blir bättre liksom. Ja. Nej, så att nu så ska jag be mig till stallet. Hej. Hej på er. Hej gubben. Hej gubben. Hänger du på? Jag kan komma. Det är nu dagen efter. Jag var helt slut när jag kom hem. Jag kom hem ganska sent. Från stallet. Men vi hade ju det här stallmötet då. Pratade ihop oss om hur vi ska gå tillväga liksom. Jag vill skicka ut en liten help. Det har ju varit då liksom väldigt dålig skördar här nere. I Sverige där jag bor. Det har knappt regnat på 2 månader liksom. Därav hökrisen som påbörjar nu. Eller liksom ifall ni är uppåt från i landet. Och känner er höleverantör.
som kan leverera stor mängd hö, kontakta mig. Vi är då ett stall på cirka 25 hästar och vi behöver ungefär 55 ton torrt höslage. Men vi är också intresserade av mindre mängd om det skulle finnas. Det är i alla fall det vi behöver. Så att känner ni någon uppe i Norrland eller så, det spelar ingen roll liksom vart ifrån. Snälla kontakta mig på Instagram och skriv liksom, jag menar, något om hö så jag ser. Liksom, jag kommer hålla koll på min DM liksom, gällande detta. Men liksom, ifall ni känner någon långt upp liksom, så kontakta jättegärna mig. Ja, eller ifall du är en hörleverantör som ser här och du skulle göra det, kontakta mig. Det är lite stressmoment detta, att få tag i hö till hösten och vintern. För det här är ju då att vi behöver leverans typ i augusti, september typ. Inför liksom vintern och sådär. När det blir så här kris, då är det så viktigt att hjälpas åt. Alltså jag menar, man kan inte vara liksom all men by their own, eller om man ska säga att man, för jag menar, det gäller ju att vi ska hjälpas åt liksom och försöka hitta hö i stallen. Att man inte bara ser för sina egna vägnar liksom. Men jag har förmodligen säkrat småbalar. Men vi behöver ju stora höslagebalar för hela stallet liksom. Men jag har säkrat förmodligen lite småbalar jag ska hämta efter de har slått hö om 2 veckor. Jag har satt mig på beställning där. Så det hoppas jag går igenom, så att då har jag lite småbalar i alla fall. Men alltså jag menar, sånt räcker ju inte långt heller. Alltså det är liksom, kanske, det beror på, alltså de här balarna väger ganska olika. Vissa väger 8 kilo, vissa väger 12 kilo. Men jag menar, en sån bal går ju åt om dagen typ för Memphis. Så att jag menar då, även om jag ska hämta en del balar, det är ju bara typ en månads supply, om ens det liksom. Så att vi behöver ju liksom hitta stora rumbalar liksom. Så det är jättehärligt att det är bra väder och det regnar inte, men för en annan del av befolkningen så är det liksom, ah, det regnar inte, det är för varmt liksom. Det är verkligen en sån skillnad liksom. Och jag är ju från den världen liksom. Att ja, snälla, regna liksom. Det kommer lösa sig. Det kommer vara jobbigt. Och man får kämpa, men det kommer lösa sig. Det är så vi tänker. Det ska jag göra, men jag kan faktiskt ta och visa, jag har hämtat ut paket. Det är då den här Supermilk. Ni kanske har talat om den. Jag har för mig att folk på TikTok har pratat om den. Det är liksom en spray för håret. Som jag har ett mjukt och det är värmeskydd i och sådär. Ja, så var den. Sen på ASOS har jag klickat hem en klänning. Som jag har tänkt att ha på midsommar. Ja, det är i alla fall en långklänning. Den ger sig inte rättvisa här, men yes. En långklänning. Cute. Så jag får prova den. Men jag tänkte ta och tacka för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var mysigt att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!